Då hälsar jag er välkomna tillbaka igen här. Johan Westman, vd på Öresundsinstitutet, Dansk-svenskt kunskapsnätverk. Jobbar med analyser, nyheter och nätverksmöten och föredrag som här idag. Nyss pratade vi dansk politik, ny dansk regering som påverkas väldigt mycket. Nu ska vi prata om näringslivet. För nu ska se hur många är politiker här inne. Jag måste göra er lite besvikna. Ni är inte universums sol i allting när man pratar samarbete. Ni ska göra det möjligt för näringslivet och för invånarna att nyttja regionen. Och sen mäter man integrationen på hur näringslivet, hur pendlarna utvecklas, hur man flyttar, hur man rör sig. Det är så vi ska se det hela. Så att samspelet däremellan, för ibland kan jag tycka media, som jag själv kommer från, missuppfattar och pratar om att det bara är samarbetet är politiken, va? Det är politiken i samspel med löntagare, med näringsliv. Och jag tänkte börja med att hälsa Andreas Nordbrandt. Välkommen upp på scenen. Tack. Du är inte politiker, men du är statsdirektör och det var väldigt fint. Jag sträcker på mig lite extra. Ja. Sveriges finaste jobb. Ja. Statsdirektör i Malmö. Mm. Och sen håller du på att organisera om egentligen ledningsgruppen kring det, kan man säga. Ja. Men det är ingen jättestor fråga, utan det är fokus på uppdraget. Ja, jo, men det är ju ett gäng, det är ju lagarbete kring det hela. Så är det. Ja. En direktör kan ju inte allting själv, utan man måste se till att ha medarbetare som hjälper till i det uppdraget. Mm. Och efter sommaren så har du en ny näringslivsdirektör också. Yes. Ja. Och han sitter här i rummet, så jag ska skärpa till mig extra mycket. Då ska vi se. Jag tittar inte åt något håll. Där, titta, där sitter han ju. Rest upp nu så alla får se det här, Mikael. Det är ju egentligen han som ska stå här på scenen nu. Men är du medveten om att du ska börja jobba klockan 6:07 på morgonen i fortsättningen då? Ja, för det är Malmös frukostmöten som är så tidiga, så att det följer med jobbet. Va? Men vi ska prata lite om Malmö och näringsliv, och då ska jag faktiskt gå fram här. Ni får ursäkta mig, men jag är så analysnörd och analyser trycker vi fortfarande lite. Vi har två analyser vi ska prata om här just nu med Malmö. Okay. Det ena är Skånes konjunktur som vi gör med åt Sparbanken Skåne. Där vi tittar på alla kommuner, vi tittar inte bara på Malmö. Utan vi tittar på alla 33 kommunerna och ser strukturen, hur den ändras. Det andra är något vi gör ihop med Medicon Valley Alliance om läkemedelsbranschens utveckling i Öresundsregionen. Detta är alltså den enda bransch där Öresundsregionen klår Stockholm och Mälardalen. Eller life science-företagen. Det är en jättestyrka vi har, men jag tror inte alla är medvetna om. Det finns analyser utlagda, så den som vill nörda efter att titta och läsa så kan det bara hugga en analys. Det finns på vår hemsida också. När vi pratar om... Ska vi se om vi får kontakt så. Där kan ni se förresten. Jag la inte framsidan på den här life science. Jag la den kartan när ni ser ju större ring, ju fler anställda har branschen i olika delar. Och ni ser jämför Stockholm, jämför Greater Copenhagen här. Så är det faktiskt en framgångssaga. Stavas ganska mycket Novo Nordisk, danska insulinjätten. Är ni medvetna om att, vet någon här var Kalundborg ligger? Vi får bara lite borta från Malmö först. Kalundborg. Jep. Fler. En industristad vid havet, hamnstad på västra Själland. Där har Novo Nordisk en jättefabrik som tillverkar insulin för att behandla diabetes. Hälften av världens insulin produceras i Kalundborg. Utanför Köpenhamn finns det tre stycken företag som tillverkar hörapparater. De svarar för hälften av världsproduktionen av hörapparater. Så vi har ganska många häftiga saker, men alla vet inte om det. Och lite vårt jobb på institutet är att faktiskt berätta vad som finns, att göra att man kan lite mer på båda sidor. Nu ska vi prata lite hard facts om Malmö och Pippi Långstrump, tänkte jag. Kan du den Pippi Långstrump? Ja, bra. Jag tror det. Ja. Här ser ni ett par häftiga siffror. Den första är 52% av alla nya jobb som har skapats i näringslivet de senaste 5 åren har skapats i Malmö. Av de skånska jobben har skapats i Malmö. 20% i Helsingborg. Några procent, 5-6 i Lund som är inne i en svacka just nu men som utvecklas starkt. Det innebär att längs Öresundskusten så skapas 90% av alla nya jobb i näringslivet, vilket är lite oroväckande för andra delar av Skåne. Men vi ska prata sen om det också. Ett dilemma är ju att Malmö har så hög arbetslöshet och samtidigt skapas en massa nya jobb. Hur hänger det ihop? Det ska vi komma tillbaka på lite sen.
och nyföretagandet. 32% av alla nya jobb och nya företag i Skåne har under de tre första kvartalen förra året skapats i Malmö. Så det är en stark utveckling du har. Men om man tittar på det här 52%, vad är din bild? Varför har Malmö gått från en krisstad till en näringslivsmässigt sett framgångsstad? För det första blir man ju väldigt stolt när man ser de här siffrorna. Ja. Och jag skulle säga så här, kommunen jobbar ju jättemycket, försöker vara innovativa. Vi försöker närma oss näringslivet på ett jätteinnovativt och kreativt sätt. Sen är det klart så att läget vi befinner oss i gynnar oss. Världen börjar ju här i hela både Danmark och Tyskland. Mm. Och det drar vi ju nytta av. Sen skulle jag vilja säga mentaliteten. Alltså det är klart att kommunen gör mycket. Men företagarna och näringslivet själva i Malmö har väldigt mycket samarbete sinsemellan. Och det tycker jag är jätteintressant. Jag åker runt och träffar de olika näringarna och många beskriver det här att vi hjälper varandra. Ja. Och det var en av dina politiker sa en gång att Malmö är ingen stad, det är en attityd. Ja, precis. Han är ungefär som jag. Ja, jag vet. Ja, eller hur? Ja, men så är det. Och det märks och det tror jag liksom gynnar företag. Och vi har ju ett antal startups och så. Så att vill man starta ett nytt företag och så hjälps man åt. Mm. Vi mätte för ett par år sedan hur många huvudkontor har flyttat till Malmö. Huvudkontor, specialistkontor ska vi säga, för att det är lite diffus emellan där. Vi hittade 60 kontor. Tunga. Nu idag har det växt till 70 kontor ungefär. Vi fick ihop att de har skapat 5200 nya jobb. Jag tror siffran är över 6000 jobb idag. Det är ofta kvalificerade jobb. Mm. Man kan, när jag pluggade ekonomi på Lunds universitet så fick man åka till Stockholm oftast för att få jobb. Mm. Nu kan man göra karriär i Malmö. Ja. Vad betyder det att man inte har samma brain drain? Nej, men det betyder ju allt. Mm. Och sen vill jag ändå säga det att jag tycker vi har en blandning i näringslivet. Vi har de här stora företagen som du pratar om som lägger huvudkontoren i Malmö. Sen har vi alla de här små företagen och det är väl den här blandningen som gör att vi är rustade för framtiden och att vi har ett kreativt näringslivsklimat. Mm. Så det är men jag blev förvånad, vi mätte branscher med huvudkontor som flyttade in. Ja. Och det var inte alltid de branscher man pratade om, för det ena var bilbranschen. Mercedes-Benz, Peugeot Sverige, Honda Nordic, Britax barnsitsar, Thules biltillbehör och så vidare hittar man som en stor bransch. Och sen hittade vi en bransch, det var livsmedelsföretag. Ja. Findus flyttat in och du har Orkla Foods, Skånemärier har blivit franskt, du har Oatlys havremjölk, har huvudkontoret i Malmö och så vidare. Det har växt till sig. Och den tredje biten var inredning och produkter till bostadsbyggande. Ja. Alltså allt från Invidus fönster till Kärs parkettgolv och så det lilla företaget IKEA som också satt i Malmö på flera ställen. Tack för marknadsföringen. Ja. Bra. Men samtidigt, är det de branscher ni pratar om? Hur tänker ni vilka branscher ni satsar på? Jag tycker att vi ska ha bredden. Vi sitter ju inte och planerar att vi ska ha den eller den och den branschen, utan vi ska se till att alla de företag som vill vara i Malmö är i Malmö eller i Skåne. Mm. Vi pratar ju rätt mycket om att vi växer som 17. Vi är under 350 000 invånare och snart kommer vi vara 500 000. Ja. Så vi bygger bostäder, vi bygger samhällslokaler och vi ska också bygga lokaler till företag. Så hur ska allting detta få plats? För många vill vara i Malmö, så det är jättebra. Men det är också... jag blir lite orolig samtidigt. För när vi tittar på att hälften av alla nya jobb i näringslivet skapas i Malmö och 90% längs Öresundskusten. Vad händer i Simrishamn? Vad händer i Sjöbo? Vad händer i Östra Göinge? Alltså, min oro är inte Rosengård kontra Limhamn längre, för det håller ni på att jobba med att fixa. Min oro framöver är vad händer om jobbskapandet mest sker längs Öresundskusten i tre stora städer? Men jag måste tro att vi ska tänka hela Skåne. Ja. Vi måste hjälpa varandra, vi måste samarbeta. Jag tror inte att invånare tänker att nu bor man i den ytan eller den ytan eller att näringslivet gör på det viset. Arbetsmarknaden är ju fri och bostadsmarknaden är fri, så vi måste hjälpas åt att samlas över alla kommunerna i Skåne. Men är ni tillräckligt duktiga på att samarbeta mellan kommunerna, tycker du? Ja, det är tillräckligt. Ja, vi vill bli bättre naturligtvis. Och det är ju tillsammans vi har styrkan. Det gäller ju infrastrukturfrågor och det gäller alla andra frågor också. Vi måste hjälpas åt. Mm. Och klart, ska vi växa så mycket som vi tänker i Malmö så kommer ju inte allting få plats. Så vi måste hjälpas åt och se till att det blir den utveckling vi vill för hela Skåne.
Är det så att Malmö släpper industrierna från oss? Vi kan ju se att industribälter runt Malmö, Lund nu, alltså Landskrona, Eslöv, Trelleborg är ju ett ganska nära, lite mer fokuserat på industri, tung industri till exempel. Är det en utveckling som ni stimulerar också, att man får Malmö tjänstestaden lite mer? Det har ju, tittar vi historiskt så blir det ju så nu att vi satsar på de här nya sakerna. Men det är ju som samtidigt upp till företagen och se vad de passar bäst. Men klart, tittar vi på den ytan vi har geografiskt i Malmö så är det ju en begränsning. Vilken är den mest intressanta branschen för Malmö tror du framöver? Ja, det vi alla. Och jag tänker det här med spelnäringen. Ja, men nu är du som politiker, alla här. Men alltså, det är ju dumt att säga någon. Ja. Jag sitter ändå och tänker, om vi tittar nu på digitalisering som vi har varit på i jättemånga seminarier. Det är ingen som kan förutspå vilken framtid eller hur företagen ser ut framöver. Och då tänker jag, du var ju inne på det här att det var många Malmöbor som inte får de här nya jobben. Jag vill ju se de här Malmöborna som en potential, en möjlighet för framtiden. Tittar vi i kommunerna så är det jätteutmaningar hur vi ska klara kompetensförsörjning, och det gäller ju inte bara kommunen, det gäller företagen också. Och det såg vi när vi gjorde här skånska analysen, att samtliga 33 kommuner sa att kompetensbrist var, även de där det inte skapar så många nya jobb. Ja. Kompetensbristen var ett stort dilemma i hela Skåne. Ja, och då har vi ju fantastiska möjligheter i Malmö. Mm. Vi ska matcha bättre. Men har du tänkt på att man ska beskriva Malmös läge? Jag har varit ekonomijournalist sedan slutet på 80-talet i Malmö. Då var det, allt var dyster. Sysselsättningen minskade, befolkningen minskade och arbetslösheten var jättehög. Idag så har du sedan många årtionde en stark tillväxt av jobben i Malmö. Ja. Sen har du en ännu högre tillväxt av befolkningen, så att arbetslösheten har fortsatt, men själva stan är rikare. Ni är inte lika krisdrabbade om du pratar ekonomi. Nej. Det finns pengar i näringslivet. Det är därför man ser... Är någon som är i fastighetsbranschen till exempel? Ja. Varför ni kan bygga så mycket nya kontor utväxlar, det är ju för att det kommer sysselsättning, det kommer företag som växer till. Så det är både en positiv sida men fortsatt en krisdel. Är det svårt att hantera när det är som, liksom, lite dubbla... Ja, men det är svårt att hantera, det är en utmaning, och det är ju jätteviktigt, för vi vill ju att alla Malmöbor ska ta del av det här som vi utvecklar tillsammans, och som sagt, vi vill ju se det här som en utmaning och en möjlighet. Och jag vet ju att näringslivet hjälper ju till jättemycket med det här också, så det här gör vi tillsammans. Jo, men det är väl ganska mycket, jag har förstått, samarbetsfora som finns också. Mycket, mycket. Men nu ska vi gå vidare och nörda in på en nisch här. Det är faktiskt så att när jag pratar läkemedelsbranschen så ser de mest till mig Lund, säger man. Sen då AstraZeneca ner Lund, försvann 900 arbetsplatser. Medicon Village uppstått, men det är mer jobb som man har polat ihop, det växer. Men i Malmö har ni har Skånes största läkemedelskluster i Malmö då. Ja. Pratar ni om det i kommunerna när ni diskuterar utvecklingen? Ja, det är klart. Och vi måste ju hjälpas åt naturligtvis, men det är ju svårt för oss att styra företagen. Jag vet inte om vi vill det heller. Men det är klart, vi måste jobba tillsammans. Vi vill ha utveckling och vi vill ha tillväxt i alla Skånes kommuner. Här med året så pratade jag med Fredrik Paulsen, mannen som äger Ferring, läkemedelsbolaget som startades i Malmö, flyttade till det här häftiga höghuset vid Örestad när man ser när man kliver av tåget, och huvudkontoret han flyttade till Schweiz så småningom. Men då säger han till mig, ni flyttar från Malmö, ja, men vi har fler jobb i mina andra bolag i Malmö än vad Ferring hade när Ferring flyttade. Ja. Och då pratar om bolag som Q Pharma, Polypeptide och så vidare. Han har Ferrings egna säljbolag. Och sen har du en kinesisk läkemedelsfabrik, Recon, ute i Limhamn. Det är inte så många tänker på att det finns kinesisk läkemedelsutveckling i Malmö stad. Ja, visst är det häftigt. Ja. Och sen ska vi strax prata om dansk-svenska bolagsstyrelser. Och då har vi sett att ganska många danska bolag väljer att sätta sina svenska dotterbolag i Malmö och inte Stockholm. De danska läkemedelsbolagen gör så till exempel. Så att det är en liten spännande utveckling. Men avrundningsvis här, tillbaka till den här skånska oron lite kring jobben och utvecklingen. Vilka fordon finns att diskutera? Hur förs diskussionerna framöver? Vi har ju ett antal samarbetsforum. Vi har delat in Skåne i fyra hörn till exempel. Där Malmö tillhör Malmö-Lundregionen. Vi plockar fram nya verksamhetsplaner. Det här är en del där vi ska utveckla det här tillsammans. Och så är det. Vi måste jobba ännu mer tillsammans. Det gäller infrastrukturfrågorna och det gäller vår befolkningsstruktur och det gäller även tillväxtfrågorna. Och det vi pratar om då, att
så mycket sysselsättning kommer till Malmö. Det innebär att Skånetrafiken, pågatågstrafiken blir viktigare och viktigare, så att Skåne blir... Så är det. Man kan åka tvärs över för att få jobben också. Det ska vara lätt att ta sig. Ja. Mm. Vad är den viktigaste frågan för dig annars att driva Malmö just nu? Nej, men det är att vi får till de här sakerna som du är inne på. Vi växer som 17. Utmaningarna är stora. Folk vill bo här. Och då gäller att vi kan möta den här utvecklingen på ett klokt och bra sätt. Ska vi växa till 500 000, det är 150 000 mer invånare på den här ytan. Det är ju fantastiskt, det är ju jättespännande. Och sen har vi då vår befolkning som är en möjlighet för att vi ska klara det här tillsammans. Mm. Så. Men det innebär att vi kommer ha en tätare stad framöver? En tätare stad. Mm. Spännande. Andreas Nordbrandt, stort tack för att du tog dig tid att komma hit. Tack så mycket. Nu ska vi fortsätta beröra både Malmö och övriga Skåne och prata bolagsstyrelse på tvärs här. Men tack så länge. Tack så mycket. Tack. Och när vi pratar styrelsearbete över Öresund, då pratar vi också Hella Lenius Pallesen. Tack ska du ha. Alltså Helle. Alltså det här är en intressant person heller, för att du har tidigare varit vice direktör på Danska Advokater, alltså Advokatsamfundet. Mm. Jobbat med Frank Jensen en gång i tiden. Han, ja, den tiden. Mycket, ja. Och nu är du mångsysslare. Ja. Du är direktör för Öresunds Advokater. Det är advokatbyråer som vi samarbetar på tvärs över Öresund. Sen sitter du i Öresunds institutets styrelse. Sen sitter du i styrelseakademins styrelse. Ja. Och du skulle varva ner så lite mer här om året. Ja, men det är ju för att det är så intressant. Ja. Det här, så det jobbar jag på med igen. Och med dina tre delar att jobba med så skapades ett samarbete där vi har finansierat upp och gjort en analys av danska och svenska bolagsstyrelser på tvärs. Alltså danska bolag som har svenska styrelseledamöter eller svensk vd och svenska bolag med danskare styrelse eller vd-rummet. Och vi ska titta lite vad vi kom fram till där. Det är faktiskt ganska vanligt fenomen, upptäcker vi. Det har blivit bättre och bättre utbyte på ledningsnivå. 2358 styrelseposter, och då har vi mätt hela Skåne. Vi tog Blekinge, vi tog Halland och Västra Götaland och Stockholm, för man fick de tre storstadsområdena och de här södra och sydvästra regionerna. Ni ser att 1100 danska styrelser på Själland har en person folkbokförd. Ni märker att jag är så nörd. Jag säger inte svenska, jag säger folkbokförd. För det kan ju vara en dansk som har bosatt sig i Skåne och jobbar i Köpenhamn. Va? Så vi pratar folkbokföringsbitar, för det är det som är säker data för oss. Och 1200 svenska styrelseposter och vd-jobb med personer folkbokförda i Danmark. Det är ett stort utbyte. Men om man tittar vidare på de här siffrorna, så kan man se att närheten mellan Köpenhamn och Skåne, och framförallt Köpenhamn och Malmö, har betydelse. Och då kommer en spooky siffra. Det visar att 453 styrelseposter och vd-jobb i skånska företaget tillsatte med dansk. Och exakt lika många i Mälardalen i Stockholm. Va? Det är samma, vi fick dubbelläsa statistiken, men det var faktiskt exakt samma tal. Va? Och det är ju så att Stockholm som huvudstad borde vara överrepresenterat. Men är det inte? För att Skåne har närheten och kommunikationerna. Och som vi pratar om då, Andreas, det är ju för att du har ett antal danska bolag som tycker det är logiskt nära att sätta sitt svenska dotterbolag i Malmö med närhet till ledningsgruppen. Och det är allt från bolag som Vestas har sitt nordeuropeiska säljkontor i Svågetorp i Malmö. Novo Nordisk har sitt svenska kontor i Malmö, Leo Pharma har det, Lundbeck har och så vidare. Du har Maribo Hilleshög, växtförädling i Landskrona och så vidare. Så att det finns ett stort utbyte. Men du, titta sen vidare lite på, ja, det är inte bara siffrorna här, utan det är ju lite, vad är det för utmaningar, juridiken att jobba? Så vi ska gå vidare och titta på lite, jag tror vi ska hoppa över den bilden och gå vidare till. Jag har gjort mycket intervjuer. Du har precis. Ja. Bert Nordberg träffar man på överallt när man pratar Danmark och Öresundsregionen. För det är en regionentusiast som person. Och du ser, vi kan inte hålla på att leta skillnader. Det enda formella skillnaden är valberedningen. Mm. Och det ska du strax berätta om, lite här skillnaden på struktur. Jag tänkte lige på att man kan också fundera på varför är det sådan? Varför är det man ett svenskt bolag väljer att ta en dansk person in i styrelsen, eller varför tar danske bolag in i svenskar in i styrelsen?
Och det är ju för att det ger värde. Det är ju simpelthen för att om ett dansk bolag gärna vill in i Sverige och ha succé med sina produkter, man har ett bra produkt man gärna vill sälja i Sverige, hur får man egentligen kännskap, kännedom till hur marknaden fungerar i Sverige? Ja, det gör man ved att ta en svensk in i styrelsen. Alla vet ju att allting det kommer uppifrån och går nedåt i organisationen. Det är på det sätt man bäst får inarbetet en rätt kultur i företaget. Så det är kulturell kompetens man plockar in? Absolut, det handlar om kompetens. Mm. Och på det sätt så får man ju viden om hur man ska göra i Sverige ved att ta svenskar in. Mm. Så får man också lige sige omkring Bert, ja, att alltså i Danmark är det ju väldigt, väldigt stor respekt för svenskar och svenska bolag. Helt generellt så är det ju många, många fler svenska stora bolag än det är danska stora bolag. Så man har nog i Danmark den uppfattning att kan man plocka några duktiga svenskar och sätta dem in i danska bolag, så är det i alla fall en väg till succé. Och Bert fick just bästa svar i kris när han kom in där. Precis ett exempel på det. Det är bra han inte är, för så vill han bara växa ännu mer. Men han är ju fantastisk duktig. Och jag kan lige säga lite om Vestas. Vestas är ju ett dansk vindbolag etablerat på Jylland, Västdanmark, för många, många år sedan. Och de hade stora, stora ekonomiska problem och verklig kris i ledningsgruppen. Och det var väl så att någonting behövde man verkligen göra. Och det kunde bli lite inspist i Danmark, så man tänkte, vi får göra någon, vi får plocka in utifrån. Och Bert stod ju med en stor internationell kompetens, hade väldigt mycket erfarenhet också för energibranschen. Så han var ju en person som var intressant att få in. Och man får säga att han har gjort det gott. Han har gjort det så gott så han nu också är blivit ordförande för det danska TDC, alltså telebolag, det stora danska telebolag. Så han är blivit en viktig person i dansk näringsliv och som styrelseledamot och ordförande. Då måste vi växla på det hela så vi tar in Stine Bosse istället också. Ja. Stine är tvärtom. Hon var Danmarks mäktigaste näringslivskvinna för en del år sedan. Då hon var koncernchef för Trygg. Och hon satt i Nordeas styrelse. Mm. Och idag är hon styrelseproffs. Ja. Hon är också en av dem som har gått den annan väg. Mm. Hon har kommit in i några svenska bolag. Och hon har som sagt en väldigt bra erfarenhet för både Danmark och Norge genom försäkringsbranschen. Så hon är ju sån en av dem där har gått den annan väg. Så att Helsingborgsbaserade assistansbolaget ska expandera i Danmark. Och vem sitter i bolagets styrelse nu? Gör Stine Bosse då? Och det som jag ju så arbetar för, det är att det här det är ju väldigt stora bolag och stora personer. Och det jag gärna vill ha att man gör och funderar på, det är som ett mindre bolag. Alltså små bolag, det är ju trots allt de där är flest av, både i Danmark och i Sverige. Mm. Att små bolag, de hämtar inspiration för de här personerna. Och tänker, vi har ett produkt, vi vill gärna in i Danmark. Lad oss få en danskare in i vår styrelse. Eller tvärtom. Men jag blev lite överraskad när vi gjorde analysen. Mm. Vi hittar ganska många små bolag med styrelse på tvärs. Ja. 10, 20, 30 anställda. Sen började jag titta på vilka bolag det var. Det var nästan uteslutande små dotterbolag till stora bolag i andra landet. Så att när Scania ska ha ett dotterbolag i Danmark så har man ett litet ledningskontor med kanske 20-30 anställda som ser ut som ett småföretag. Men det är en del av en stor svensk koncern och vice versa. Så att det var, man säger, marknaden för det här med att jobba med små bolagsbestyrelse på tvärs, den är ganska stor för det är ett litet outnyttjat område för de mindre bolagen. Mm. Det kunde vi se i. Ja. Men vi ska... Nätverk är viktig.
personlig relation kommer in på väldigt mycket. För hur, när man tillsätter, men ni kan den här klassiska svenska gubbastyrelsen, ett antal medelålders män i min ålder som anställer de man känner då. Är man moderna så tittar man på 100-listan och ser på att det finns kvinnliga styrelseledamöter också. Är man ännu moderna tittar man på tvärs över Öresund. Men det behövs fortfarande en kontaktyta. Man behöver möta, man måste känna till vem kan lita på och vem är proffset. Mm. Och där jobbar ni en del och där jobbar vi också med. Yes, som du sa, jag sitter också i det heter styrelseakademin. Mm. Och där försöker vi ju att göra några arrangemang och några nätverk också. Så man lär några känna för den andra sidan. Så nu får ett är att komma och säga, ja, vi vill gärna ha en dansk eller en svensk in i vår styrelse. Men hur hittar vi rätt person? Mm. Så på det sätt så försöker vi lite att jobba med det här så man får mer. Så därför tror jag man ska göra lite reklam för att kunna säga att om det är någon av er som har hört någon leta efter en styrelseledamot från andra landet, jag tror att du är en ganska bra person att få hjälp att hitta nätverk. Jag kan i alla fall pröva om jag kan hitta någon. Precis. Hon känner ganska många sätt. Och nu kommer vi in på nästa bit här, för det är inte bara så heller att man ska rekrytera en ledamot från Danmark eller från Sverige. Man måste faktiskt inse att det är två skilda lagstiftningar. Ja. Djuren är olika. Ja. Traditionerna är ganska olika. Ska du börja med att skilja på hur ser en ordförande ut på ett årsmöte egentligen? Och hur ser agendan ut om man tittar på? Så kan man ju tänka sig, ja. Nu tänker vi också att man träder in i en dansk styrelse, så kommer man med sina svenska traditioner och regler, och så tänker man det blir säkert precis på samma sätt. Reglerna är ju lite olika. Tiden tillåter inte riktigt att vi tar så mycket av det, men jag kan bara säga att det är ju några få punkter som är väldigt, väldigt viktiga att fundera på. I Sverige där har man det att man har en valberedning. Det känner man inte till i Danmark. Man har regler om ansvarsförskrivningen. I tycker säkert det är väldigt, väldigt naturligt för er. Det känner man inte till i Danmark. Så alltså frågan, ska vi besluta om ansvarsfrihet för styrelse och vd? Ja. Den fattar man inte där. Nej, den förstår man inte. Igen, när man ju såfölje förstod att Birgitte Bundesen i Swedbank, hon fick inte ansvarsfrihet. Så fick man ju läsa lite på, vad var det egentligen för någon. Men en ting som är särskilt viktigt, det är nog det här ansvaret för skatter och avgifter. I Sverige är det ju sådan att sitter man i en styrelse, så har man ansvaret för skatter och avgifter. Det är heller inte alla svenskar som vet det, tyvärr. Men det känner man slet inte till i Danmark. Är det sådan att bolaget är skyldig att betala skatt och har bolaget inte inbetalt skatten, så kan man ju gå direkt till styrelsen. Och skatt, de går till dem i styrelsen som de tror kan betala. Så det är inte en fråga om man är ansvarig eller ej. Man ska betala om man sitter i styrelsen och bolaget inte har betalt. Danskarna de sitter, de förstår ingenting. De tänker det här, det kan simpelthen inte vara riktigt att det är så. Och det är det exempel på att danska styrelseledamöter är blivit lite förvånade över det där. Sen när vi har styrelsemöten och vi tar fram protokollet och vi ska ha en ordförande för mötet, då tittar du alltid på den långa listan. Ja. Och så ska vi ha en justeringsman. Det känner vi heller ingen till i Danmark. Det är den där blir valt som stämmens ordförande eller mötets ordförande som justerar och skriver på. Jag kan se en dansk dagordning, det är kanske 5 eller 6 punkter. Resten det klarar ordförande eller dirigenten som vi kallar i Danmark. Men dirigenten är också mycket mäktigare på mötet. Ja. Så det är lite sån, det är lite kulturskillen, men det ska man bara testa några gånger så har jag. Men det är lite intressant att sitta och se på hur olika det är, ikke? Och Öresundsinstitutet som är en dansk-svensk organisation, vi har ju ledamöter från båda länderna och vi märker just den att det är fortfarande även de som suttit många år tycker det känns lite ovant här med alla papper och alla paragrafer och allting som vi har. Så att, danskarna tycker nog att svenskarna är lite formell. Ja. En lång dagordning. Det är många punkter. Det ska klubbas och sådär. Ja. Mm. Men vad är det viktigaste man ska avsluta här och tänka på om man nu vill jobba med bestyrelse på tvärs? Ja. Vad ska man vara de viktigaste frågorna tycker jag? Man ska framförallt våga
Och så ska man intressera sig för det andra lands näringskultur. Och så är det ellers bara att köra på, vill jag säga. Det är inte bara politikerna eller kommunens ansvar. Det är också företagarna själv som ska våga och liksom gå in på den andra sidan och ta lite folk in. Våga att ta några danskar in i en styrelse till exempel. Mm. Och då, som vi nämnde, Stine Bosse tidigare som person. Hon har ju då jobbat i en koncern som var in en del av Nordea, som satt i en svensk styrelse. Sen har hon det danska fenomenet. Vi får ju inte köpa sommarstugor i Danmark, men det finns mer än 10 000 danskar som har sommarstugor i Sverige. Och Stine är en av dem, så hon rör sig mellan länderna ganska mycket. Och det kan vi se, det är ett fenomen. Det är ganska många personer i näringsliv och politik som rör sig mellan länderna och har lärt sig kulturen på det sättet. Och när jag sedan tittar, nu har jag bott i Sverige i några år och tittar på många bolag. Och till exempel det här, I känner den här cykelairbag, den där heter Hövding, den känner jag. Fantastisk produkt, verkligen något som har stor värde. Där är 1,1 miljon där cyklar i Köpenhamn. De vill gärna cykla med en airbag, om de kände till den. Jag tror att ett sådant bolag, det är ju ett börsbolag, de kunde, om de tänkte lite mer smart. Jag har tittat lite på deras styrelse, där sitter 6 män, 1 kvinna och stort sett alla är från Lund. Hur kommer man in på det danska marknaden? Måske skulle man tänka lite att här ska vi ha någon in i vår ledningsgrupp. Någon in i vår styrelse som känner lite København, känner lite cykelkulturen i Danmark, så tror jag faktiskt att det är ett marknad där. Precis. Och ett sätt att lära känna Danmark, det är till exempel genom våra nätverksmöten, våra danssvenska ett antal gånger per säsong. För det är då man på konkret några timmars tid lära känna andra personer. Hella, stort tack både för det här stunden på scenen, men också för att ett jättegott samarbete, för det här är en riktig energiknippe som vill mycket. För det är entusiasterna som skapar regionen. Tack. Och sen ska jag bara tala om att vi kan visa också att det har varit ganska många som ställt upp bakom när man gör sina rapporter. Det kostar lite pengar. Vi har brett stöd både på dansk och svensk sida. Och det är intressant. Danmark vill vara med mycket mer än man tror. Och nu, Sandra Forsén, välkommen upp på scenen. Sandra, du är verksamhetsledare på Öresund Direkt. Yes. Rådgivningstjänsten som hjälper både företag och pendlare som jobbar på tvärs. Precis. Finns i Malmö och i Köpenhamn. Ja. Och i Köpenhamn så jobbar webbredaktionen. Ja, stämmer. Och i Malmö finns kontoret med man kan besöka. Ja, där har vi ett informationscenter som är öppet för allmänhet och företag från både Sverige och Danmark. Man måste inte komma från Öresundsregionen för att nyttja våra tjänster. Precis. Men det intressanta är att ni möter ju liksom i praktiken massvis med människor som vill jobba på tvärs eller gör det på tvärs. Så ni hör ju konkreta bitar. Vad är de vanligaste frågor du får? Ja, de vanligaste frågorna rör arbetsmarknad. Hur hittar jag personal? Vad ska jag rekrytera? Hur ska jag annonsera efter kompetens? Vi får väldigt mycket frågor kring socialförsäkring, skatt såklart när man rör sig mellan två länder. Och både ur ett företagarperspektiv och ett privatpersonsperspektiv. Om man börjar jobba, om man ska börja pendla och så vidare. Vad ska jag tänka på helt enkelt så att det blir rätt från början? Och sen en dag förra året, vi fick ett lite annorlunda uppdrag på Öresundsinstitutet härom året att göra en analys mellan Norge och Sverige, alltså lämna Öresund, och vi har jobbat lite nordiska frågor och titta på mentala gränshinder i näringslivet mellan Norge och Sverige. Och sen publicerade vi den och det tog inte många timmar förrän du ringde mig. Nej, jag tror det tog 2 timmar ungefär. Ja, precis. Det hade jag skummat igenom rapporten. Och resultatet är det här att nu finns det en rapport som finns ute om mentala gränshinder i Öresundsregionen. Precis. Och det här handlar om att vi pratar mycket om gränshinder till juridik och lagar och skatter som inte stämmer. Men det är faktiskt hur vi själva tänker här uppe som är kanske den viktigaste biten egentligen. Precis. Och vi jobbar ju, förutom att ge information till invånare i Öresundsregionen, så jobbar vi också med gränshinderfrågor. Då är det just de här
juridiska hindren, administrativa hinder som påverkar integrationen. Men när ni gjorde en djupdykning mellan Sverige och Norge, just hur det mentala påverkar vilka val man gör för att röra sig över gränsen, så ville vi också se, men vad har vi för föreställningar i Öresundsregionen? Danskar och svenskar, vad är skillnaden och hur ser man på det andra landet och de kulturella skillnaderna som finns? Och vi har då jobbat med mycket djupintervjuer med forskare vid Lunds universitet. Och vi har faktiskt myntat ett begrepp som jag tror är ganska användbart. Nationell gravitation. Alltså tänk att det här är Danmark och detta Sverige. Så funkar Stockholm, alla myndigheter, alla huvudkontor en gravitation som vrider mig bort från gränsen tillbaka till huvudstaden. För där finns det juridiska systemet. Där finns mycket av finansieringen. Där finns mycket av makthavarna. Så strukturen vrider oss om även om vi står på kanten till gränsen. Så vi gjorde 30 djupintervjuer med företagare, kulturinstitutionschefer, representanter för gräns- och företagsorganisationer. Så att läsarna här, den finns på papper här, den finns på vår hemsida, den finns på er hemsida. Så kan man se just deras reflektioner kring det. Det finns en ganska vanlig kommentar vi fått. Ibland vet man inte om stereotyperna är upplevda eller att man hört alla säga att danska kan man inte förhandla med. Säger många det till dig så kanske du tror det även om du inte vet. Alltså ibland att man ska prova på att med egen hand åka över. Så ska vi göra en test här. Hur många har varit i Danmark den senaste månaden? Hyfsat, men inte fenomenalt. Va? Det ser här, slita skosula, åka över är det som lär oss mest. Va? Och där kom in den här gravitationskraften jag pratade om. Språk, utbildning, nyhetsvärdering. Jag själv en bakgrund som journalist tidigare. Media är väldigt orienterade mot huvudstaden, mot det egna landet. Skånska medier rapporterar mest om val precis vid valtillfället. Annars ganska mycket om Köpenhamn som en nöjestad. Då. Men man kanske ska följa med juridiken. Vi pratade tidigare föredraget här om seminariet om att man måste följa dansk inrikespolitik. Annars kanske man blir överraskad med metroavgifter eller vägavgifter. S-tåg på kustbanan som om man inför det kan man inte bygga en tågtunnel Helsingborg och Helsingör. Det finns väldigt mycket saker som påverkar. Och det måste någon rapportera om man är inte van vid det. Vi uppfattar USA och Kina som de stora jättemarknaderna. För Danmark i Sverige är den näst största exportmarknaden. För Sverige är Danmark den fjärde största exportmarknaden. Mycket viktigare än USA och Kina. Det får man inte känsla av om man läser tidning eller debatten. För man pratar om jättenationerna. Närheten har betydelse. Och det här med att vi får en känsla av nationell sammanhörighet. Ett vi. Och det är den man hoppas vi utvecklar mer med Öresundsregionen. Och det som det här huset är till för. Och sen, vi pratar om skillnaden affärskultur. Det märker du en del när du pratar om företagare som ska på tvärs. Absolut, det gör vi. Mm. Vad är det, vad märker du vanligast där? Vi märker mycket att det här klassiska avtal håller inte, till exempel. Ja. Man kan inte förhandla med en dansk, som du nämnde innan. Mm. Att man är lite rädd och återhållsam, att man kanske inte vågar ta steget fullt ut. Men det handlar ju mycket om att skaffa sig en kunskapsbas. Ja. Och är man påklädd och har information, har fått verktygen av oss eller någon annan, så är det ju mycket lättare att göra den resan över. Och kanske inte lyssna på de här urbana legenderna för mycket. Att det går inte att förhandla med danskar, för det är lite av en fördom. Man ska bara veta om det så kan man använda det till sin fördel istället. Vi på institutet tog förra veckan avliv en fördom som sa att det är jättesvårt att rekrytera danskar för att komma över och jobba i Sverige. Vi hade en researchtjänst, en projektanställning. Vi fick 50 sökande, 5 jättebra kandidater på intervju och vi anställde henne förra veckan som började i september. Så det går, så man ska ibland inte lyssna för mycket, men man ska lyssna på de här faktaråden tror jag lite. Precis. Och man ska fundera, visst det är tuffare förhandlingsklimat i Danmark, men ett rakare läge också på ett annat sätt. Och sen pratar vi om sociala nätverk. Det kan vara en tuff bit och det tror jag många som har flyttat på tvärs kan uppleva ibland. Absolut. Och jag tror för pendlare så tror jag att det finns ett socialt nätverk mycket mer. För bor man i Malmö eller längs Öresundskusten så känner man någon som har jobbat i Danmark eller jobbar eller känner någon som känner någon. Men jag tror kanske just kring företagandet som kanske har inte fick den starten som pendlingen fick från början då för 19 år sedan. Att där finns det fortfarande lite
hinder på vägen, att man kanske inte har det sociala nätverket just för att man kanske inte har så mycket erfarenhet av företagande över gränsen. Så att det måste långsamt byggas upp såklart. Men ju fler som rör sig över, desto fler styrelseuppdrag som vi fick höra här innan. Man liksom tar in de kulturella sammanhangen till andra sidan gränsen. Då kommer det också ge sig, tror vi. Men vad är det som gör att man tar jobb på andra sidan? Ja. Vad möter ni för tankar hos de som kommenterar? Alltså om man tittar på varför man tar ett jobb på andra sidan för privatpersoner kan man väl säga, alltså den för svenskar som pendlar till Danmark, och du pratade ju tidigare under det förra passet om valutan. Ja. Den är ju man är ju nöjd om man har ett jobb i Danmark idag. 40% upp på lönen, absolut. Enda dilemmat är att det är en liten risknivå för valutakursen pendlar ju, sen skulle den variera lite med valutakursen också. Precis. Men vi ser ett ökat intresse och vi tror att det beror på valutan, hur den står nu, och att ID-kontrollerna har tagits bort nu. Precis. Det är bara, ska jag säga, bara gränskontroller när man kommer in till Sverige. Men så det tror jag. Sen tittar man över gränsen så får man ju automatiskt en dubbelt så stor arbetsmarknad. Om man tittar på svenskar som pendlar till Danmark så är det många som får sitt första jobb i Danmark. Det är lättare att få in en fot. Vi är lite så här akademiker snofsiga i Sverige, om man ska kalla vad man nu kallar det för, att man ska ha en akademisk utbildning till nästan allt. Men i Danmark är det mycket lättare att få in nya anställda direkt från gymnasiet. Man får sitt första jobb, man får en erfarenhet och man kanske stannar kvar eller kommer tillbaka till Sverige med erfarenhet i ryggsäcken helt enkelt. Och det finns ju till och med ett projekt för det som MINE, organisationen för mångfald i näringslivet, driver, som kallas fördomsfönster och sund, att har man fördomar som är olika så kanske man kan nyttja det, att den fördom som hindrar mig i mitt land kanske inte finns i grannlandet, så kanske kan få jobb där istället. Precis. Så att det är jätteintressant. Företagsmässigt, vad lockar där tror du? Vad är det som gör att man börjar göra business? Alltså, Köpenhamn är ju huvudstaden i vår region. Det finns lite större möjligheter. Malmö är också stor, men inte lika stor såklart. Det finns en annan kulturell smältdegel och ett annat sätt att göra business också. Danskarna har ju EU historiskt sett ett mer businessorienterat land och har den kunskapen. Så jag tror att det finns ett spänning i att etablera sig i Köpenhamn och så lite mer möjligheter. Plus att det drar mycket turister. Alltså Köpenhamn är en stark liksom internationellt sätt, så det drar en helt annan, ett annat underlag kan man säga för sin verksamhet. Och också den närmaste exportmarknaden man kan ha. Ja. Men det upplevs att det är höga trösklar ibland. Vad är de högsta trösklarna i ditt perspektiv för att göra affärer eller söka jobb över? Jag tror alltså, både den mentala inställningen absolut, men den kan man nog, vad ska man säga, vårda ta hand om man känner sig trygg med den kunskapen man får. Och att det finns någon som man kan vända sig till som har det gränsregionala perspektivet. Som kan klä på en med kunskap vad man ska tänka på vad gäller hur man startar ett företag, hur man rekryterar personal, vad som gäller kring skatt och socialförsäkring. För oftast just kring rekryteringssituationen när man då letar efter kompetens, som såklart är jätteviktigt för företag i Öresundsregionen, så har ju medarbetarna och de man anställer som då blir pendlare har ju väldigt många frågor kring skatt och socialförsäkring och arbetsmarknad. Som kanske en svensk HR-avdelning eller dansk HR-avdelning inte kan svara på, för man har inte den gränsregionala kompetensen. Alltså du säger att man är mer van vid att folk flyttar mellan länderna än att man pendlar mellan länderna. Precis, man har det nationella perspektivet, man kan Sveriges arbetslagstiftning eller den danska och så vidare. Så att kunna prata med någon som har det gränsregionala perspektivet eller att någon som kan facilitera möten. Du nämnde IKEA innan. IKEA hörde av sig för ett par år sedan inför deras etablering i Malmö. Så då sydde vi ihop ett stjärnmöte, som vi kallade det, där de fick träffa olika myndigheter utöver oss själva, bland annat Migrationsverket och så vidare. För de såg ju framför sig att rekrytera internationell kompetens som eventuellt skulle vilja gränspendla i regionen. Hur fungerar alltså, det? Där ser ni suveränt och Öresund direkt jobba. För ni är ju ett myndighetssamarbete, flera myndigheter. Och ni gör de här lösningarna hela tiden. Så att vi är imponerade av det ni åstadkommer. Men sen är det så att vi pratar ju ofta hinder. Va? Vi pratar mentala gränshinder. Man har gränshinderråd. Där man kanske ska notera ibland pratar om att i Öresund, det är ju nordiska ministerrådet som har det stora som löser ett nordiskt perspektiv. Men
ska vi inte prata lite om motsatsen, det här som möjligheten också? För ibland tänker jag så här att om vi alla som är öresundare pratar om problemen, vem tusan vill göra affär eller jobba på andra sidan? Det finns ju så mycket annat. Så var... Absolut, du har rätt. Vi försöker inte prata så mycket om hinder, faktiskt. Men man måste samtidigt nämna dem för att det är viktigt att känna till om det nu finns juridiska hinder så att man tar rätt beslut när man rör sig över till andra landet. Men absolut, krafter som lockar företag över gränsen där motsatsen dras istället. Mm. Absolut, det finns en kulturell och språklig likhet har vi sett också på de här intervjuerna som ni har tagit. Det finns fördelar kring alltså, skatteregler och socialförsäkringsregler och så vidare som man kan dra fördel av som företag när man rör sig över landet. Vi pratar ibland om att en gräns är en friktionsyta där man, som också ett möte. Det är inte bara något som skiljer, det är något som förenar också. Och en friktion skapar ju lite värme och lite energi, men den kan både skapa frustration, men det kan också skapa väldigt mycket kreativitet där man kan ta nytta av de bästa bitarna från båda länderna också. Jag tror det också. Det svåra med regionen, vi hade en praktikant från Köpenhamns universitet för 2 år sedan hos oss som studerade sociologi. Han beskrev att Skåne är en juridiskt definierad geografi. Där finns lagar och så vidare och det är sällan samma sak. Öresundsregionen, där är ju varje gång man ändrar en lag så ändrar spelreglerna. Det gör det inte på annat. Det är som en glödande lava som flyter runt där den kan komma fram ungefär. Va? Känner du igen den beskrivningen lite kring? Ja, lite grann. Och jag tycker att det är också... Så sätter fokus på när man tänker nationell lagstiftning att man kanske glömmer bort att det är många delar i Sverige som är gränsregioner. Förutom Öresundsregionen så har vi regionen Sverige-Norge. Vi har regionen Haparanda-Torneå mellan Sverige-Norge och Finland. Så att det här nationella perspektivet när man gör lagstiftning och remissrunder och så vidare. Man glömmer bort det gränsregionala rätt ofta som tyvärr då... Men då måste du berätta att ni träffas ju, det finns olika gränstjänster, ni träffas lite då. Berätta lite kort. Absolut, det finns ju en gränstjänst mellan Sverige och Norge, det finns en gränstjänst mellan Sverige och Norge och Finland. Vi träffas ungefär 3 gånger per år tillsammans med Nordiska ministerrådets gränshindersekretariat för att diskutera gemensamma lösningar på problem eller gemensamma insatser för att öka integrationen. På nordisk. Norden har ju en vision att det ska vara världens mest integrerade region. Och det känns ju som att Greater Copenhagen också har den visionen att Öresundsregionen ska bli en av världens mest integrerade regioner. Så vi har tätt samarbete, absolut. Det var väl en ganska bra avslutande beskrivning lite. Men då märker ni att det finns väldigt mycket insatser som görs för att hjälpa till. Så tänk på, har ni problem någon gång eller har någon annan som har problem? Det finns hjälp och rådgivning, det finns analysverksamhet, det finns en hel del kring arbete med regionerna. Ja, stort tack, Sandra. Tack. Och stort tack till er publiken för att nu blir det inte mer. Nu har vi nördat nog här, men det finns massvis med analyser på borden att läsa. Det finns hemsida och jag tror varken Sandra eller jag längre bort än en telefon eller en mail. Tack så mycket. Tack.